skulle fiska i Sjönsviken. Jag hade campingbilen klar. Då såg jag kärringa i porten som en kvinnlig barbar. Hon ser så spaktra på bilen och ryckte tag i säcken min och tömde braten rätt i sätet och skrek med kärringkäften sin. Saker än fisk du håller på med. Jag såg nog på logdans på backen lördag så du strök omkring mot skethusvagnen och smöt in hos damerna. La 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 tvåa eget fabrikat och kopplar släpet ifrån bilen och knöt ilskan även sin och sa ikväll får du bli hemma och fira födelsedagen min. Fiska i Sjönsviken. Men nej då, det är helt andra saker du vill ha på kroken, tänker jag. Ja, men jag är ju naturmänniska, en vildman. En vildman? Vad är det för jävla dumheter? Det var du inte ens på bröllopsnatta. Det är ju för din skull jag åker och fiskar. Vi får ju mat på bordet. Du åker iväg till en insjö och kommer hem med torsk med prislapp från Konsum. Vad fan har det med vildmarksliv att göra? Vi får ju mat. Mat? Du kommer hem mätt i natten med långa ljusa hårstrån över hela jackan för att jag vet inte vad fan vill jag att jag ska tro! Jag kan inte hjälpa dig expediter på Konsum med ljushår igen! Jag vill inte höra mer! I natt är det du som sover i bilen! Fiska i Sjönsviken. Du gav mig aldrig något val. Fiska i Sjönsviken.